Lektion 1. Hantera oväntade medicinska räkningar. God eftermiddag, Anna. Hoppas din dag går bra. God eftermiddag, John. Jag mår väldigt bra, tack. Vilket ämne har du i åtanke idag? Jag ville diskutera hur man hanterar oväntade medicinska räkningar. Det kan vara en stressig situation. Det är ett relevant ämne. Många människor står inför oväntade sjukvårdskostnader någon gång i livet. Absolut. Vilka strategier använder du när du får en överraskande medicinsk räkning? Jag granskar först räkningen noggrant. Jag ser till att alla avgifter är tydligt specificerade och korrekta. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att förstå avgifterna hjälper till att bedöma deras giltighet. Om något verkar oklart, tvekar jag inte att kontakta vårdgivaren för förtydligande. Det är väsentligt. Att bekräfta avgifterna förhindrar missförstånd på vägen. Jag undersöker också de typiska kostnaderna för liknande tjänster. Denna kunskap kan hjälpa till i förhandlingar. Det är insiktsfullt. Att känna till standardprissättning möjliggör bättre diskussioner med leverantörer. Har du någonsin stött på en situation där räkningen var felaktig? Ja, jag fick en gång en räkning för en tjänst som jag aldrig hade. Det var frustrerande att rätta till. Det låter frustrerande. Hur löste du problemet? Jag kontaktade kundtjänst och tillhandahöll dokumentation för att stödja mitt ärende. De korrigerade det snabbt. Dokumentation är nyckeln i sådana situationer. Att föra register kan ge nödvändiga bevis. Jag uppmuntrar också folk att läsa sin försäkring. Att förstå täckning kan förhindra överraskningar. Det är ett utmärkt råd. Många människor är inte medvetna om vad deras försäkring täcker. Vad skulle du rekommendera för någon som hanterar en betydande medicinsk räkning som de inte har råd med? Jag föreslår att du kontaktar vårdgivaren för en betalningsplan. Många erbjuder flexibla alternativ. Betalningsplaner kan lindra ekonomisk stress. Det möjliggör hanterbara månatliga betalningar. Dessutom kan det vara fördelaktigt att utforska ekonomiska stödprogram. Vissa sjukhus erbjuder stöd för låginkomstpatienter. Det är ett värdefullt alternativ. Många människor inser inte att sådan hjälp är tillgänglig. Har du någonsin sökt hjälp med en medicinsk räkning? Jag har inte behövt, men jag känner människor som har gynnats av stödprogram. Det är uppmuntrande. Gemenskapens resurser kan lindra en del av den ekonomiska bördan. Vad sägs om att använda kreditkort för medicinska räkningar? Är det ett klokt beslut? Kreditkort kan vara ett dubbelkantigt svärd. De ger omedelbar lättnad men kan leda till skuld om de inte hanteras noggrant. Det är en rättvis poäng. Det är viktigt att ha en solid återbetalningsplan om du använder kreditkort. Vad sägs om att förhandla om lagförslaget direkt? Har du provat det? Ja, jag har. Ibland kan leverantörer vara villiga att minska avgifterna eller erbjuda rabatter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att vara artig och förklara din situation kan ge positiva resultat. Har du lyckats med förhandlingar tidigare? Ja, det kanske inte alltid fungerar, men det är värt att försöka, särskilt med stora räkningar.
Det är värdefulla råd. Uthållighet kan löna sig när man hanterar medicinska utgifter. Tycker du att fler individer borde stärka sig med kunskap om medicinsk fakturering? Absolut. Att förstå faktureringsprocessen kan leda till förbättrade resultat och minskad stress. Jag håller med. Utbildning är grunden för att hantera oväntade utgifter mer effektivt. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Dina erfarenheter och tips är ovärderliga. Tack John. Jag tyckte om att diskutera hur man hanterar oväntade medicinska räkningar med dig. Låt oss fortsätta att utforska mer praktiska ämnen som gynnar vår publik i framtiden. Lektion 2. Bekämpa förhalning effektivt. God morgon, Anna. Hoppas ni får en produktiv dag. God morgon John. Jag mår bra, tack. Vilket spännande ämne vill du diskutera idag? Jag skulle vilja prata om förhalning. Vilka strategier hjälper dig att undvika förhalning? Det är ett bra ämne. Jag tycker att det är en av de mest effektiva strategierna att sätta tydliga, specifika mål. Det är vettigt. Tydliga mål kan ge ett mål att sikta på. Hur ser du till att dina mål är realistiska? Jag utvärderar mitt schema innan jag sätter mål. Att ta hänsyn till min tillgängliga tid är viktigt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Realistisk planering möjliggör bättre tidshantering. Jag delar också upp större uppgifter i mindre hanterbara steg. Det får dem att verka mindre skrämmande. Jag håller med. Mindre uppgifter kan hjälpa till att minska känslor av överväldigande och leda till framsteg. En annan teknik jag använder är Pomodoro-tekniken. Det handlar om att arbeta under en viss tid och sedan ta pauser. Pomodoro-tekniken möjliggör intensivt fokus. Frekventa pauser kan förhindra utbrändhet. Ja, jag tycker att det håller mitt sinne friskt. Hur håller du dig motiverad under långa uppgifter? Jag listar belöningar för att slutföra uppgifter. Att fira små prestationer håller mig motiverad. Det är en smart idé. Belöningar skapar en känsla av prestation, vilket inspirerar till ytterligare ansträngningar. Jag försöker också eliminera distraktioner. Att skapa en fokuserad miljö ökar produktiviteten. Håller helt med. Att släppa distraktioner gör det lättare att koncentrera sig. Har du en specifik plats där du föredrar att arbeta? Det gör jag. Jag föredrar ett lugnt rum med bra belysning. Det hjälper mig att behålla fokus. Det låter idealiskt. En bekväm, organiserad arbetsyta kan påverka produktiviteten avsevärt. Jag begränsar också min tid på sociala medier när jag arbetar. Det kan vara en stor distraktion. Sociala medier kan verkligen konsumera värdefull tid. Att sätta gränser är viktigt. Har du någonsin försökt skapa en daglig rutin för att bekämpa förhalning? Ja, jag har. Genom att upprätta en rutin kan jag fördela specifika tider för uppgifter. Det är en bra strategi. En konsekvent rutin kan ge struktur till dagen. Finns det några specifika appar eller verktyg som du tycker är användbara för att hålla dig på rätt spår? Jag använder ofta uppgiftshanteringsappar som Todoist.
De hjälper mig att prioritera uppgifter effektivt. Verktyg för uppgiftshantering kan förbättra organisationen. Jag kan försöka använda en själv. Jag rekommenderar det starkt. Det möjliggör bättre synlighet av uppgifter och tidsfrister. Hur hanterar du uppgifter som du tycker är särskilt tråkiga eller ointressanta? Jag delar upp dem i mindre delar. Att hantera uppgifter i mindre steg gör dem mer hanterbara. Det är en smart metod. Det kan hjälpa till att mildra det mentala motståndet mot att starta tråkigt arbete. Jag försöker också påminna mig själv om fördelarna med att slutföra uppgiften. Att fokusera på slutresultatet kan ge motivation. Det är ett värdefullt perspektiv. Att koppla uppgifter till personliga mål kan öka motivationen. Har du någonsin upplevt en betydande förbättring av din produktivitet efter att du ändrat ditt tillvägagångssätt? Ja, när jag implementerade strukturerade tidsblock märkte jag en betydande ökning av min produktivitet. Strukturerade tidsblock kan ge fokus och tydlighet. Det är imponerande hur små justeringar kan leda till stora förändringar. Vilka råd skulle du ge till någon som kämpar med förhalning? Jag föreslår att du börjar med små, uppnåbara mål. Gradvis ökande komplexitet kan hjälpa till att bygga fart. Det är ett utmärkt råd. Framsteg, oavsett hur små, kan leda till större motivation. Tack för denna insiktsfulla konversation, John. Dina strategier för att bekämpa förhalning är inspirerande. Tack Anna, jag tyckte om att diskutera effektiva produktivitetsstrategier med dig. Lektion 3. Hantera aviseringar för bättre fokus. God eftermiddag Anna, jag hoppas att du njuter av din dag. God eftermiddag John, jag mår bra, tack. Vilket ämne har du i åtanke idag? Jag ville diskutera vikten av att hantera aviseringar. Hur ofta stänger du av aviseringar på dina enheter? Det är ett relevant ämne. Jag försöker stänga av icke-väsentliga aviseringar dagligen. De kan vara mycket distraherande. Jag håller helt med. Ständiga meddelanden kan störa fokus och produktivitet. Vad anser du vara viktiga meddelanden? Jag behåller bara aviseringar för viktiga appar, till exempel meddelanden och kalenderpåminnelser. Allt annat kan vänta. Det är ett klokt val. Att prioritera det som är viktigt kan hjälpa till att upprätthålla ett tydligare tänkesätt. Har du märkt några förändringar sedan du började hantera aviseringar? Ja, jag känner mig mindre överväldigad. Det är lättare att fokusera på uppgifter utan ständiga avbrott. Det är uppmuntrande. Hur bestämmer du när du ska slå på aviseringar igen? Jag bedömer hur brådskande situationen är. Om jag väntar på något viktigt kan jag tillfälligt aktivera aviseringar igen. Det är en praktisk strategi. Det säkerställer att du förblir informerad utan distraktion. Upplever du någon skuld för saknade aviseringar? Inte längre. Jag har lärt mig att mitt välbefinnande är viktigare än att svara omedelbart. Det är en djup insikt. Psykisk hälsa bör alltid ha företräde. Har du ställt in specifika tider för att söka efter missade aviseringar? Ja, jag brukar utse 2 eller 3 gånger om dagen. Detta skapar en rutin som fungerar för mig.
Det låter effektivt. Att sätta gränser kan hjälpa till att stärka fokus på uppgifter. Exakt. Jag uppmuntrar också andra att överväga sina anmälningsvanor. Medvetenhet är det första steget. Vilka råd skulle du ge någon som kämpar med impulsreaktioner på aviseringar? Jag skulle rekommendera att börja smått. Prova att inaktivera aviseringar för en app i taget. Det är ett utmärkt råd. Gradvis minskning av distraktioner kan leda till mer betydande förändringar. Dessutom kan det hjälpa individer att identifiera vilka meddelanden som verkligen tillför värde till deras liv. Har du någonsin upplevt några utmaningar när du stänger av aviseringar? Ja, i början var det svårt. Jag kände mig orolig för att missa något viktigt. Många delar den oron. Hur övervann du det? Jag påminde mig själv om att de flesta aviseringar kan vänta. Jag fokuserar på mina omedelbara uppgifter först. Det är ett bra tankesätt. Att lära sig att prioritera kan minska ångest. Jag tror att det krävs övning för att bli bekväm med detta tillvägagångssätt. Verkligen. Det handlar om att träna sig själv att känna igen falsk brådska. Hur hittar du balansen mellan att vara ansluten och hålla fokus? Jag planerar tid för att engagera mig i sociala medier. Det säkerställer att jag förblir ansluten utan att bli distraherad. Det är en smart metod. Schemaläggning av tid kan hjälpa till att hantera digital konsumtion effektivt. Jag rekommenderar också att du begränsar användningen av sociala medier till specifika tider. Det förhindrar timmar av rullning utan syfte. Jag håller helt med. Tidshantering är nyckeln i den digitala tidsåldern. Har du experimenterat med några appar som hjälper till att hantera aviseringar? Ja, jag har använt Skog. Det uppmuntrar dig att fokusera genom att odla virtuella träd samtidigt som du undviker distraktioner. Det är ett kreativt förhållningssätt. Spelifierande fokus kan göra processen roligare. Exakt! Jag tycker att det håller mig motiverad att hålla mig borta från distraktioner. Tack för denna insiktsfulla diskussion, Anna. Dina strategier för hantering av aviseringar är till stor hjälp. Tack, John. Jag tyckte om att utforska detta viktiga ämne med dig. Låt oss fortsätta diskutera fler sätt att öka vår produktivitet i framtiden. Lektion 4. Den stora debatten. Tryck kontra digitala böcker. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du har en trevlig dag. God eftermiddag, John. Jag mår verkligen bra, tack. Vad är ämnet idag? Jag ville diskutera preferensen mellan tryckta och digitala böcker. Vilket format föredrar du? Jag föredrar tryckta böcker. Det är något speciellt med att hålla en fysisk bok i mina händer. Jag kan förstå det. Den sensoriska upplevelsen av en tryckt bok är verkligen unik. Vad tycker du mest om det? Jag älskar lukten av sidorna och ljudet av att vända dem. Det bidrar till den övergripande upplevelsen. Dessa sensoriska element saknas ofta i digitala format. Har du märkt några andra fördelar med tryckta böcker? Ja, jag tycker också att det är lättare att fokusera när jag läser en tryckt bok. Det finns färre distraktioner.
Det är en betydande fördel. Digitala enheter kan ofta locka användare med aviseringar och appar. Exakt. När jag läser en tryckt bok är mitt sinne helt engagerat i historien. Har du någonsin provat att läsa digitalt? Jag använder en e-läsare för resor för att spara utrymme, men jag föredrar fortfarande print. Det är vettigt. E-läsare är praktiska, särskilt när du reser. Vilka funktioner uppskattar du med dem? Jag uppskattar den justerbara teckenstorleken. Det kan göra läsningen bekvämare. Det är en utmärkt funktion. Vissa människor tycker också om bakgrundsbelysningen för att läsa i svagt ljus. Ja, men jag tycker fortfarande att lampans glöd när jag läser en tryckt bok är mer lugnande. Jag kan se hur det kan vara roligare. Vad sägs om anteckningar? Tycker du att det är lättare i ett format? Jag föredrar att anteckna i marginalen på en tryckt bok. Det känns mer personligt och direkt. Många känner på samma sätt. Att skriva i en fysisk bok skapar en koppling till texten. Digital anteckningar saknar samma intimitet. Vissa föredrar dock att skriva för effektivitet. Effektivitet är en stark punkt för digitala format. De möjliggör snabba sökningar och organisering av anteckningar. Det är sant. De erbjuder enkel tillgång till definitioner och extra resurser. Det kan öka förståelsen. Tror du att ökningen av digitala böcker kan påverka framtiden för tryckta publiceringar? Det kanske, men jag tror att det alltid kommer att finnas läsare som värnar om tryck. Det är ett hoppfullt perspektiv. Tryckta böcker har en viss nostalgi som många håller kär. Verkligen. Jag tror att bibliotek och oberoende bokhandlar kommer att fortsätta att trivas som samhällsnav. Jag hoppas det. Den taktila upplevelsen av att bläddra igenom hyllor kan inte replikeras digitalt. Har du någonsin besökt ett bibliotek och känt dig inspirerad av den fysiska närvaron av böcker? Ja, atmosfären i ett bibliotek är lugnande och väcker en känsla av äventyr och upptäckt. Jag känner på samma sätt. Det finns magi i att utforska olika världar genom böcker. Vilka råd skulle du ge till någon som försöker välja mellan tryckt och digitalt? Jag föreslår att du provar båda formaten. Personliga preferenser varierar och var och en har sina fördelar. Det är ett utmärkt råd. Att experimentera kan hjälpa en att förstå sina läsvanor bättre. Det som i slutändan är viktigast är innehållet. Berättelsen ska resonera, oavsett format. Mycket sant. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Din passion för läsning lyser igenom. Tack, John. Jag tyckte om att diskutera fördelarna med tryckta och digitala böcker med dig. Låt oss fortsätta att utforska fler litterära ämnen i våra framtida samtal. Lektion 5. Navigera i köp av stora biljetter. God eftermiddag, Anna. Hoppas din dag går bra. God eftermiddag, John. Jag mår ganska bra, tack. Vilket ämne har du i åtanke idag? Jag ville diskutera processen att köpa stora biljetter. Vilka åtgärder vidtar du när du gör sådana inköp? Det är ett viktigt ämne. Jag närmar mig stora föremål med noggrann planering och forskning.
Det är ett klokt tillvägagångssätt. Vad är det första steget i din process? Jag brukar börja med att identifiera mina behov och prioriteringar. Att förstå vad jag verkligen behöver är viktigt. Det är ett avgörande första steg. Hur samlar du in information om det objekt du vill ha? Jag bedriver omfattande forskning online. Jag läser recensioner och jämför specifikationer. Att jämföra olika alternativ är viktigt. Föredrar du specifika källor för recensioner? Jag litar ofta på betrodda webbplatser och konsumentrapporter. De ger opartiska utvärderingar. Det är vettigt. Att förstå både för- och nackdelar kan hjälpa till att fatta ett välgrundat beslut. När jag har samlat tillräckligt med information skapar jag en kortlista över potentiella alternativ. Det är en praktisk strategi. Att begränsa valmöjligheterna kan göra beslutsprocessen enklare. Därefter kollar jag efter de bästa priserna. Jag letar efter rabatter, erbjudanden eller säsongsförsäljning. Att shoppa runt för priser kan leda till betydande besparingar. Har du någonsin använt prisjämförelseverktyg? Ja, jag använder ofta jämförelsesajter online för att säkerställa att jag får det bästa erbjudandet. Det är ett smart drag. Tekniken kan vara till stor hjälp i inköpsprocessen. Om jag kan, föredrar jag att se objektet personligen innan jag fattar ett slutgiltigt beslut. Det är klokt. Att uppleva produkten från första hand hjälper till att utvärdera dess kvalitet. Det är sant. Jag noterar också butikens returpolicy. Att veta att jag kan returnera en vara om den inte uppfyller mina förväntningar är avgörande. Det är ett viktigt övervägande. En bra returpolicy ger säkerhet till köpet. Har du någonsin mött utmaningar när du köper en stor biljett? Jag har stött på fall där produkten inte uppfyllde mina förväntningar efter köpet. Det kan vara frustrerande. Hur hanterade du det? Jag returnerade artikeln och valde en annan efter ytterligare forskning. Ibland är återkomst det bästa alternativet. Vilket råd skulle du ge till någon som köper sin första storbiljett? Jag skulle råda dem att ta sig tid. Att rusa kan leda till dåliga beslut. Det är ett utmärkt råd. Tålamod är nyckeln till stora inköp. Dessutom rekommenderar jag att du sätter en budget i förväg. Detta hjälper till att undvika överutgifter. Ja, att ha en budget håller utgifterna i schack. Det ger en tydlig ram för beslutsfattandet. Hur är det med finansieringsalternativ? Tänker du på dem när du gör ditt köp? Jag utvärderar finansieringsalternativen noggrant. Låg- eller nollränteplaner kan vara fördelaktiga om de hanteras klokt. Det är vettigt. Att förstå villkoren är viktigt innan du går med på någon finansiering. Exakt. Öppenhet i detaljer hjälper till att undvika oförutsedda problem senare. Tror du att samhällspåverkan påverkar våra beslut när vi köper storbiljettartiklar? Ja, samhället pressar ofta individer mot vissa märken eller modeller. Det är sant. Det är viktigt att komma ihåg personliga behov först. Har du någonsin känt dig påverkad av populära trender när du gör ett köp? Det har jag, men jag försöker hålla mig jordad.
Att fokusera på mina specifika behov hjälper mig att motstå onödiga frestelser. Det är ett lovvärt tillvägagångssätt. Att vara trogen mot sig själv är viktigt. Tack för att du delar med dig av dina tankar, Anna. Dina insikter om att köpa stora biljetter är ovärderliga. Tack, John. Jag tyckte om att diskutera detta ämne med dig. Låt oss fortsätta att utforska praktiska strategier för att fatta välgrundade beslut i framtiden. Lektion 6. Bestäm när man ska ringa en professionell för reparationer. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du har en härlig dag. God eftermiddag, John. Jag mår verkligen bra, tack. Vad är ämnet idag? Jag ville diskutera beslutsfattande om hemreparationer. Hur bestämmer du när du ska träffa en professionell för reparationer? Det är ett viktigt ämne. Jag utvärderar problemet först. Att förstå frågan är avgörande. Jag håller med. Att bedöma situationen hjälper till att avgöra om det kräver professionell hjälp. Vad letar du efter i ett problem? Jag tänker på komplexiteten och risken. Om det är ett mindre problem kan jag försöka fixa det själv. Det låter rimligt. Har du specifika uppgifter som du känner dig säker på att hantera på egen hand? Ja, jag kan hantera enkla uppgifter som att byta armaturer eller rensa avlopp. Det är fantastiska färdigheter att ha, men hur är det med mer komplicerade frågor? Om ett problem innebär elarbete eller VVS föredrar jag att kontakta en professionell. Säkerhet är min prioritet. Det är ett klokt beslut. Komplexa problem kan leda till kostsamma misstag om de inte hanteras korrekt. Exakt. Jag överväger också hur brådskande reparationen måste åtgärdas. Vissa problem kan inte vänta. Brådskande är nyckeln. Hur hittar du pålitliga proffs för reparationer? Jag brukar be vänner eller familj om rekommendationer. Personliga erfarenheter ger ofta värdefulla insikter. Det är ett bra tillvägagångssätt. Pålitliga hänvisningar kan spara tid och minska stress. Jag läste också recensioner online innan jag anlitar en professionell. De erbjuder ett bredare perspektiv. Recensioner kan vara mycket informativa. Har du någonsin stött på en professionell som inte uppfyllde dina förväntningar? Ja, en gång anställde jag någon baserat på positiva recensioner. Men deras arbete var undermåligt. Det var en besvikelse. Det måste ha varit frustrerande. Hur hanterade du situationen? Jag kommunicerade mina bekymmer direkt med dem. Det är viktigt att ta itu med frågor för lösning. Öppen kommunikation är avgörande. Vilka råd skulle du ge någon som är osäker på när man ska ringa en professionell? Jag föreslår att man bedömer deras färdigheter ärligt. Om de känner sig obekväma eller osäkra är det bättre att söka hjälp. Det är ett utmärkt råd. Att känna till sina gränser kan leda till säkrare och effektivare reparationer. Dessutom tycker jag att det är klokt att överväga kostnaden. Ibland kan anställa en professionell spara pengar på lång sikt. Absolut. En hastig DIY-reparation kan leda till ytterligare skador och ökade kostnader. Exakt. Vilka andra faktorer tänker du på innan du fattar ett beslut?
Jag utvärderar tidsåtagandet. Om en reparation kräver för mycket tid eller ansträngning lutar jag mig mot att anställa en professionell. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt. Tid är ofta lika värdefull som pengar. Tror du att regelbundet underhåll kan förhindra behovet av reparationer? Ja, definitivt. Rutinunderhåll kan minimera potentiella problem och förlänga livslängden på apparater. Förebyggande åtgärder kan vara mycket kostnadseffektiva. Jag försöker schemalägga underhållskontroller regelbundet. Det är klokt. Att vara proaktiv hjälper på lång sikt. Har du tagit fram ett underhållsschema för ditt hem? Ja, jag håller en kalender med påminnelser för uppgifter som att byta luftfilter och kontrollera rökdetektorer. Låter som ett användbart verktyg. Att hålla sig organiserad kan förhindra försummelser. Har ni några särskilda underhållsrutiner ni följer? Jag kontrollerar taket och rännorna regelbundet, särskilt före regnperioden. Det är viktigt. Korrekt underhåll kan förhindra betydande skador senare. Tack för denna insiktsfulla diskussion, Anna. Dina strategier för att hantera reparationer är upplysande. Tack John. Jag gillar att dela strategier och tips för att bestämma när jag ska söka professionell hjälp. Låt oss fortsätta utforska mer praktiska ämnen i våra framtida samtal. Lektion 7. Motivationen bakom att stödja välgörenhetsändamål. God eftermiddag, Anna. Hoppas din dag går bra. God eftermiddag John. Jag mår bra, tack. Vilket ämne vill du diskutera idag? Jag skulle vilja prata om välgörenhetsändamål. Vad inspirerar dig att stödja en viss sak? Det är ett meningsfullt ämne. Jag inspireras av en personlig koppling till de orsaker jag stöder. Personliga kontakter kan verkligen motivera handling. Kan du dela ett exempel? Visst! Jag stöder organisationer som fokuserar på mental hälsa. Jag har sett nära och kära kämpa med relaterade frågor. Det är väldigt rörande. Att uppleva utmaningar på egen hand kan fördjupa empati och förståelse. Exakt! Jag tror att det är viktigt att förespråka medvetenhet och stöd för mental hälsa. Advocacy är viktigt. Hur väljer du vilka organisationer du ska stödja? Jag undersöker deras uppdrag och inverkan. Jag vill se till att mina bidrag gör skillnad. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Att utvärdera en organisations effektivitet är avgörande för meningsfullt stöd. Jag uppskattar också öppenhet. Organisationer som öppet delar hur medel används får mitt förtroende. Öppenhet skapar trovärdighet. Frivilliggör du din tid förutom att göra ekonomiska bidrag? Ja, det gör jag. Volontärarbete gör att jag kan se effekten av mitt stöd från första hand. Det låter givande. Vilka typer av volontärarbete bedriver du? Jag deltar i kampanjer för medvetenhet om psykisk hälsa. Jag anordnar också workshops för personer som söker stöd. Det är lovvärt. Att stärka andra genom kunskap kan förändra liv. Jag tycker att det är tillfredsställande att ge ett säkert utrymme för individer att uttrycka sig. Har du märkt några förändringar i ditt samhälle till följd av detta arbete?
Ja, jag har sett ökad medvetenhet och öppenhet kring psykiska problem. Det är uppmuntrande. Det är en betydande prestation. Vad motiverar dig att göra en sådan dedikerad ansträngning? Att veta att jag kan bidra till att bryta stigmatiseringen kring mental hälsa inspirerar mig. Att minska stigma är avgörande för att skapa stödjande miljöer. Har du mött några utmaningar i din advokatverksamhet? Ja, det finns missförstånd och motvilja bland vissa individer. Men jag är fortfarande engagerad i att utbilda andra. Detta engagemang är beundransvärt. Hur hanterar du pushback från dem som är ovilliga att diskutera mental hälsa? Jag är tålmodig och lyssnar på deras oro. Att förstå deras perspektiv kan hjälpa till att överbrygga luckor. Detta tillvägagångssätt främjar meningsfull dialog. Att lyssna öppnar ofta dörrar till större samtal. Exakt! Jag tror att alla har potential att ändra sitt perspektiv med rätt information. Vilka råd skulle du ge till någon som vill engagera sig i att stödja en sak? Jag föreslår att man börjar med forskning. Att förstå frågan och dess inverkan är avgörande för ett effektivt förespråkande. Bra råd! Kunskap ger individer möjlighet att fatta välgrundade beslut. Det skulle också uppmuntra människor att ansluta till lokala organisationer. Att engagera sig på samhällsnivå kan vara mycket effektfullt. Samhällsengagemang skapar starkare kopplingar mellan individer och orsaker. Ja, och det främjar en känsla av tillhörighet. Att arbeta tillsammans kan förstärka röster för förändring. Hur hanterar du din tid mellan att stödja din sak och andra ansvarsområden? Jag prioriterar mina åtaganden och sätter realistiska mål för mitt engagemang. Det är en klok strategi. Att balansera tiden är avgörande för hållbarheten i volontärarbetet. Tack för denna insiktsfulla konversation, John. Ditt engagemang för att förstå välgörenhetsändamål är inspirerande. Tack, Anna. Jag uppskattar din passion för förespråkande och det värdefulla arbete du gör. Lektion 8. Kraften i daglig mindfulness. God morgon, Anna. Hur mår du idag? God morgon, John. Jag mår bra, tack. Har du tränat mindfulness på sistone? Ja, jag har. Jag tycker att det är ganska fördelaktigt för min mentala klarhet. Gör du några mindfulnessövningar? Det gör jag. Jag tränar meditation varje dag. Det hjälper till att lugna mitt sinne och förbättra mitt fokus. Det låter intressant. Hur länge mediterar du dagligen? Jag brukar meditera i ungefär 20 minuter. Det är en fridfull tid för mig. Vad sägs om dig? Jag övar mindfulness genom medvetna andningstekniker. Det gör att jag kan förbli närvarande. Det är spännande. Jag har läst att sådana metoder kan förbättra känslomässig hälsa. Exakt. Mindfulness hjälper till att hantera stress och minska ångest. Har du märkt förändringar i dig själv? Det har jag verkligen. Jag känner mig mer tålmodig och motståndskraftig. Det är transformativt. Jag håller med. Vissa människor förbiser mindfulnessens betydelse. Varför tror du att det är det? Många människor lever livliga liv,
De prioriterar ofta uppgifter framför sitt mentala välbefinnande. Det är helt sant. Mindfulness tar dock bara några ögonblick varje dag. Det gör det. Jag började med bara 5 minuter. Små steg kan leda till betydande förändringar. Absolut. Jag tror att nyckeln är konsekvens. Har du stött på några utmaningar? Till en början tyckte jag att det var svårt att hålla mina tankar under kontroll. Med tiden har det blivit lättare. Det är en vanlig upplevelse. Mindfulness är en färdighet som utvecklas gradvis. Ja, det kräver tålamod. Jag reflekterar ofta över min dag under träningen. Det är ett underbart tillvägagångssätt. Reflektion kan ge värdefulla insikter. Verkligen. Jag har lärt mig om mina stressutlösare genom mindfulness. Att känna igen triggers är viktigt för personlig tillväxt. Hur hanterar du dem nu? Jag pausar och andas djupt. Det låter mig svara istället för att reagera. Det är en värdefull teknik. Medvetna svar kan förhindra missförstånd. Exakt. Jag tillämpar det också i konversationer. Det förbättrar kommunikationen. Jag uppskattar det perspektivet. Mindfulness kan revolutionera interpersonella relationer. Det kan verkligen. Många rapporterar förbättrade relationer genom mindfulness. Kanske borde fler människor utforska mindfulness. Det kan förändra deras liv. Jag tror det. Sociala medier är fulla av diskussioner om mental hälsa idag. Ja, det är intressant att se hur medvetenheten har ökat. Skulle du säga att mindfulness är en trend? Visst. Människor söker effektiva sätt att hantera sin mentala hälsa. Ökningen av appar och online-resurser spelar också en roll. Det stämmer. Tekniken har gjort mindfulness mer tillgängligt för alla. Vilken mindfulness-app rekommenderar du? Jag använder ofta Headspace. Det erbjuder guidade meditationer som är användarvänliga. Jag har hört bra saker om den appen. Jag kan prova det. Du borde. Det kan ge ett strukturerat tillvägagångssätt för mindfulness. Kanske kan vi motivera våra vänner att gå med oss i denna praxis. Det är en fantastisk idé. Gruppmedvetenhet kan främja gemenskap. Exakt. En stödjande miljö förbättrar övningen. Att dela erfarenheter kan dessutom ge nya insikter. Jag ser fram emot att diskutera våra framsteg tillsammans. Jag också. Tillsammans kan vi uppmuntra varandra. Låt oss göra en plan för att träffas varje vecka för att checka in på våra mindfulnessresor. Låter perfekt, John. Jag är upphetsad över det. Jag tror att detta engagemang kommer att leda till stor personlig utveckling. Jag håller helhjärtat med. Tack för dagens diskussion. Tack, Anna. Jag njöt av vårt samtal. Mindfulness är en resa värd att dela. Lektion 9. Investera i upplevelser kontra fysiska varor. God morgon, Anna. Jag hoppas att du har en underbar dag.
God morgon John. Jag mår verkligen bra. Vad skulle du vilja diskutera idag? Jag vill utforska ämnet investeringar. Investerar du mer i upplevelser eller fysiska varor? Jag föredrar att investera i erfarenheter. De ger ofta mer glädje och varaktiga minnen. Jag kan förstå det. Erfarenheter tenderar att berika våra liv på sätt som materiella varor inte kan. Exakt. Att resa, delta på konserter och utforska nya kulturer skapar varaktiga effekter. Har du gjort några minnesvärda resor nyligen? Ja, jag reste till Italien förra sommaren. Kulturen, konsten och köket var otroligt. Det låter fantastiskt. Vad var din favoritdel av resan? Jag älskade verkligen att besöka museerna i Florens. Konsten var hisnande. Konst har så djupa effekter på sinnet och andan. Fick du några insikter från dina resor? Jag lärde mig att uppskatta olika kulturer och perspektiv. Resor breddar förståelsen. Det är en värdefull lektion. Hur prioriterar du vilka erfarenheter du ska investera i? Jag tänker på mina passioner och intressen först. Jag söker upplevelser som stämmer överens med dem. Det är en bra strategi. Att anpassa upplevelser med intressen ökar njutningen. Har du också en tendens att investera i upplevelser? Ja, jag finner stort värde i upplevelser. Men ibland investerar jag i fysiska varor. Vilken typ av fysiska varor tycker du är värd att investera i? Jag föredrar att investera i kvalitetsverktyg och utrustning. Särskilt för hobbyer som fotografering. Det är vettigt. Kvalitetsverktyg kan avsevärt förbättra upplevelsen och resultaten. Det gör de verkligen. Men jag tror fortfarande att upplevelser ofta ger större avkastning i lycka. Jag håller med. Erfarenheter skapar livslånga minnen, medan fysiska varor så småningom kan förlora sin attraktionskraft. Har du funderat på effekterna av erfarenheter på personlig tillväxt? Ja, erfarenheter utmanar oss ofta och hjälper oss att växa som individer. Att gå utanför sin komfortzon är viktigt för personlig utveckling. Exakt. Att prova nya aktiviteter eller utforska okända platser kan leda till otroliga förändringar. Vilka råd skulle du ge någon som tvekar att investera i upplevelser? Jag uppmuntrar dem att börja smått. Börja med lokala upplevelser innan du planerar större resor. Det är sunda råd. Lokala evenemang eller workshops kan väcka intresse för att utforska vidare. Ja, varje upplevelse kan leda till fler möjligheter till tillväxt och upptäckt. Hur balanserar du att investera i erfarenheter med att hantera din ekonomi? Jag avsätter en specifik budget för upplevelser varje månad. Det hjälper mig att planera utan att spendera för mycket. Det är ett klokt förhållningssätt. Budgetering säkerställer att du kan njuta av livet medan du förblir ekonomiskt ansvarig. Tror du att samhällsvärden spelar en roll i våra preferenser för upplevelser kontra varor? Absolut. Samhället betonar ofta materiell framgång, men erfarenheter kan vara mycket mer uppfyllande. Det är viktigt att flytta perspektivet mot att värdera upplevelser.
De bidrar väsentligt till vår lycka. Jag hoppas att fler tänker på denna förändring. Att investera i erfarenheter kan leda till berikade liv. Håller med? Låt oss fortsätta utforska sätt att dela detta perspektiv med andra. Tack för denna härliga konversation, Anna. Dina insikter om att investera i upplevelser är inspirerande. Tack, John. Jag njöt verkligen av att diskutera detta med dig. Låt oss fortsätta uppmuntra varandra att söka värdefulla erfarenheter i livet.